Det här är en dokumentär chansning. Det är inte många människor som känner till att det ligger en underjordisk anläggning precis på den här platsen. Under den här stenhögen kan det finnas en skatt. Ja, det ger oss jättemycket fakta att komma in och se om det verkligen är så att det tomrummet som finns mellan in- och utsida innehåller någonting. Det här är på riktigt och vi kan hitta en hemlighet som ingen sett på 100 år. Det här programmet kommer bli lite annorlunda, för vi är nämligen på jakt efter en kulturhistorisk skatt. Och det kan sluta på två sätt. Ett, så hittar vi inte det vi letar efter, och då har vi väldigt svårt att få till ett vettigt slut på det här programmet. Två, hittar vi det vi letar efter, då kommer vi skriva tv-historia. Du menar att det är det där som är det första fyllet där, tror du? Vad tror du här nu då? Vi ligger i rätt liv. Så teoretiskt sett, lite längre ner så borde vi ju kunna se tendensen i alla fall. Det vi är på jakt efter är alltså en mystisk tunnel som ska vara försluten i båda ändar. Och mitt emellan de här förslutningarna så ska det enligt säkra uppgifter finnas ett tåg, ett litet gruvtåg. Sätt, som inte sett dagens ljus på 100 år. Och nu kanske varje sund människa som ser det här programmet undrar, varför finns det där tåget där inne? Och för att förklara det så måste vi ta allting från början. Det är slutet av 1800-talet någonstans i Sverige. Älvar och hamnar har alltid varit viktiga att försvara. Och nu börjar man planera för den vackraste och mest moderna befästningen landet skådat. Den kommer till och med få ett kungligt namn. Den nya teknologin, den handlar om att bygga sig ner i urberget, till skillnad mot tidigare anläggningar där man byggde på ett väl synligt sätt för att avskräcka och manifestera sig mot fienden. Och det här var unikt på Sverige i det måttet att man hade sitt urberg att arbeta med, så anläggningarna blev väldigt starka. 1907 står fortet klart och redan från första start blir det användbart. Man vet inte hur efterspelet av unionsupplösningen mellan Norge och Sverige kommer att sluta. Så fortets första uppgift blir att rikta kanonerna mot Norge. Men det blir aldrig krig. Och som ni säkert redan förstått befinner vi oss någonstans i Västsverige. Jäklar. Det här är ju inte exakt vad man förväntar sig att hitta, liksom. Det är helt sjukt att det ligger så centralt. Alltså en av landets största städer. Det är inte så många som känner till det här. Men var är vi? Försök att lista ut det. Svaret kommer snart. Går det bra? Ja. –
Anläggningen döps till Oscar den andres fort och namnet förpliktigar. Ett exklusivt mönstrat golv. En gång pärlspontade väggar och dekorativa väggmålningar. På toppen fanns själva kärnverksamheten, två stora kanoner och modernaste slag och ingenjörstekniska mästerverk. Oj, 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 oj. Det här är episkt, vet du, Jon. En utav två gigantiska kanoner. Och var befinner vi oss nu då? Kranarna på andra sidan vattnet avslöjar platsen. Hamnen i Göteborg och inloppet vid Göta älv. Och det var härifrån man fruktade att en fiende skulle komma. Och då ligger de här två nätta pjäserna ganska käckt till för att sätta stopp för den fiende som kommer åt det här hållet och in mot Göteborg. Oscar den andres fort har många olösta gåtor. En av dem är en mystisk bit av en tunnel som ska vara igengrävd. När man konstruerade fortet var man tvungen att frakta bort mängder med sprängsten, och det gjordes genom den här tunneln. På kartor ser man hur den börjar i vallgraven och sen löper rakt ut ur berget. Men det finns inget avslut på tunneln, inte på någon karta. Teorin är alltså att det ska finnas ett blindutrymme i tunneln. Och det är den biten tunnel vi ska hitta. Och om det vill se väl så kommer det stå kvar ett arbetståg i den förslutna tunneln. Rätt in här! Så börja lyft undan det här så får vi se hur det ser ut här under, för det har vi ingen uppfattning om. Det här är alltså andra änden av tunneln, eller servicetunneln. Och här är det uppmurat med ganska grova sten. Och det är andra änden som vi håller på och gräver. Och det är som mitt emellan. Det är där loket, vagnarna, tågsättet, det här blindutrymmet, det är där vi ska in. Om allting går som det ska. Hur ser det ut? Frågan är om vi är för långt upp. Det vi tror oss veta är att man lastar igen det någonstans runt 1918. Och våran teori är att när hotbilden hade släppt att man skulle öppna upp igen. Med tanke på att i backen här så ligger det exempelvis sambandskablar och såna här saker som sitter ihop med övriga delar av fästningen. Det verkar som att man förslutit tunneln i all hast under en mobilisering 1918. Tanken kan ha varit att tågsättet enbart skulle förvarats och skyddats där temporärt tills kriget tagit slut. Men av någon anledning så öppnar man aldrig upp tunneln igen efter kriget. Och tåget som fanns på fortet är spårlöst försvunnet. Men det här med inventarier och sådana, borde inte det stått någonstans att jag har kvarlämnat ett lok eller bortfört ett tågsätt, liksom att det är avskrivet? Jo, det hade ju varit praktiskt, men så är det inte. Och det beror på att Oscar är hemligt väldigt länge. Allt har varit hemligt om hur fortet har byggts och utrustats. Det rådde fotoförbud redan under uppbyggnadstiden. Så att hitta ett tågsätt i servicetunneln skulle ju vara fantastiskt på det sättet att man kan berätta om hur förhållandena var och hur det verkligen gick till att forsla ut all sten och alla byggnadsmassor ut ur fästningen ner till hamnen. Ja, nu har vi ungefär grävt i en timme så snart. Så vi reda på hur det står någonting in i tunneln eller inte. Ja, eller om vi ens hittar en tunnel. Tiden går. En timme blir till två. Och snabbt ännu fler.
Vi hittar ingen blindtunnel, utan snart är vi framme vid igenmurningen vi såg inifrån vallgraven. Ryktet visar sig vara falskt och jag sitter fast med skägget i brevlådan. Ja, det verkar väl som att Oskar har för avsikt att hålla på den här hemligheten lite till. Det här ställer ju till det lite för oss eftersom att vi har inget slut på det här programmet. Ja, vi skiter i det här, Jon. Vi får hitta på något sen, tror jag. Mm. Helvete, så jävla skit. Ja, vad synd. Fast det hade varit livsfarligt. Ja, kanske inte hade varit så jävla smart att gå in där ändå. Ja, men om jag rasar igen på det. Ja. Har du det kortet där nu, eller? Ni har ju en grej kvar som jag inte har visat i och för sig. Som inte visar för någon. Mm-hmm. Det blir inte alltid som man tänkt sig, men än finns det hopp. Som komplement till det stora fortet fanns det så kallade götiska batteriet som ligger avskilt från Oskar. Det bergrummet visas inte upp för någon. Är det här? Nej, det är inte här. Fan, man känner sig som handelsresande i hemliga rum. Ja, nu börjar det likna något. Jaha, då kör vi då. Är du rädd för spindlar, Jon? Ja, du. Håll dig i taket. Jag är nästan lite som Indiana Jones. Förutom minelinjer var det götiska batteriet bland de sista möjligheterna man hade att kunna stoppa en fientlig landstigning. Till skillnad från Oskar som lades ner 1955 användes det här batteriet ända fram till 1986. Först då gick det ur krigsorganisationen. Det säger en hel del om hur viktig den här platsen varit. Om de stora kanonerna uppe på Oskar, på taket där, om de var till för att skjuta mot större båtar långt ut till havs, så var det här nödlösningen om båtarna kom igenom den spärren. För det här ligger liksom lite och flankerar de stora kanonerna. Så här ute skulle man kunna ta snabba, lite mindre landstigningsbåtar då, som var på väg in mot Göteborg. Vi hittade inget bortglömt lok. Men som tröstpris fick vi i alla fall se ett hemligt rum ytterst få varit inne i. Det var som sagt en chansning. Och vem vet vad vi kommer att gräva upp nästa gång.